on internet. Idag tänkte jag att vi skulle prata om det här med att använda användarna och bjuda in dem på riktigt i sina tjänster. Det är ett mönster vi känner igen i från många håll. Jag menar, Wikipedia i sig bygger ju på det. Ett mer kommersiellt och klassiskt exempel kan vara till exempel appen Waze där vi som är ute och kör i trafiken hjälps åt att hitta poliskontroller, fartkameror, köbildningar och så vidare. Där man alltså lägger ett element på datainsamlingen som inte bara handlar om den data som vi samlar in automatiskt, där vi ser hur fort bilen kör och så där utan som, som faktiskt bjuder in användarna att delta, berätta vad bensinen kostar på den här bensinstationen, recensera, ta bilder på platser som det inte finns bilder på och så vidare. Och det här är någonting som jag har pratat mycket om och pratat om i olika sammanhang, men oftast så bygger det liksom på att vi ska lära av Wikipedia. Jag brukar ofta ställa frågan till mina kunder, så här, hur länge tror du att du är relevant om du fortsätter vara Nationalencyklopedin istället för Wikipedia? Och Det här är spännande nu för nu har Google eh, berättat att man går ut och breddar eh, området för en app som heter Pigeon. Den har funnits i New York sedan september 2018 men nu drar man ut den i fem andra stora amerikanska städer. Ni kan säkert väl lista ut vilka de är. Eh, och det Pigeon gör är att den är som en slags ways för kollektivtrafiken. Så att det finns ju många appar idag, bland annat då Google Maps, som, som har koll på kollektivtrafiken. Men det har den ju då bara via eh, de officiella API som finns ifrån kollektivtrafiken. Så att de kan, kan i princip visa glorifierade tidtabeller och, och är det trafikstörningar och sånt så kan den liksom söka masha ihop det. Men vad man gör med Pidgen är att man bjuder in användaren på riktigt att ta, liksom, ta en bild på det här kökaoset eller rapportera hur läget ser ut egentligen. Och för mig som ibland åker med Skånetrafiken så är det här bara Yes! Skynda er och kom för tusan. För är det någonting som inte funkar i Skånetrafikens system så är det informationen. Den är alltid försenad, den är sällan relevant, den är om den överhuvudtaget kommer. Och här kan jag se hur en sån här lösning hade kunnat kortsluta det helt och hållet och lägga makten hos, hos oss som användare istället att, att berätta hur det egentligen ligger till. Jag hade älskat den appen hemma när jag reser. Eh, och vad den gör är naturligtvis, de, de klassiska grejerna. Va? Du kan rapportera avvikelser, du kan ta bilder, du kan lite grann såhär, man har en idé om att man ska försöka bygga, oh, vad det med ljus. man har en idé om att man ska försöka bygga lite grann som en slags community runt det här och så hänvisar man då till Waze och menar att där finns ju ett community. Jag tycker inte det är ett community-community på det viset som vi är vana att betrakta sociala nätverk med höga interaktioner. Ibland tutar man på en kompis och sådär men ett community i betydelsen av att vi bygger den här kunskapskällan och den här informationsbasen, den här erfarenhetsbasen tillsammans. På det viset är det definitivt en community. Ehm, och, och Viktigt att betona här är att det handlar inte bara om rage och misstag och, och, och när saker och ting går åt pipan utan du ska också kunna ge beröm åt den där busschauffören som är lite extra trevlig eller den där tågkonduktören som går och sjunger för er i vagnarna. Alltså, alltså, du vet, och Jag tror inte, det här är då framplockat av Googles, en av Googles verkstäder kan man säga, en av deras ett av deras inhouse lab som heter Area 120. Heter de va? Ja. Jag tror inte att pigeon kommer att bli en app i sig själv. Jag tror inte att det här kommer att sluta med att man bygger ett helt nytt community runt detta. Däremot så är jag ganska övertygad om att man, som man allt oftare gör nu, låter det utvecklas och frodas i en egen kontext och sen så lyfter man in det. Det här är ju klockrent in i Google Maps till exempel. Det är ju klockrent som ett komplement till traditionella Google sök och, och Ja, jag, jag är helt övertygad om att vi kommer att se varianter av Pigeons tänk drippla in i Googles traditionella applikationer. Och för egen del så kan jag inte vänta nu till nästa gång jag befinner mig i någon av de här fem städerna för att, att kunna testa detta. Um, det här var Man med mig Joakim Jardenberg. Idag handlar det om Pigeon, Area-120s nya app då som man rullar ut nu i fem nya städer. Gå och kolla på den och så häng med på en sak idag. det kommer en ny imorgon. Vi hörs!